Jag heter Jarmo och jag är från Finland. En granne från öst känd för bastubad, knivslagsmål och inte kunna visa känslor. Nu ska jag hjälpa er. Så därför tar Sverige färjan och kommer över och styr upp ett land. Och hjälper er att vinna tillbaka er stolthet. Vi ska bli ett hårdare land och sluta pryra om vad alla andra tycker. Vi ska också få köpa sprit, även på söndagar. Vi ska inte behöva skratta i onöd. Men också lära er att man kan vara full utan att ha råd. Kläderna ska inte vara snygga, kläderna ska vara bekväma. Bögar spelar fotboll, riktiga män spelar hockey och knullar. Så nu är jag här för att dina fruar förtjänar att bli påsatta av riktiga män! Flytta på det, svennebön! Beställ en finne av det rätta virket!